allesammans. Varsågod och ta plats. Sitt ner. Är det någon som är bussig och stänger dörrarna också? Så åker vi. Välkomna till seminariet eller sessionen som heter Mästarna på skadlig kod. Och tanken med den här sessionen är att vi ska göra en liten fördjupning och en uppföljning på det som Mikko berättade om. Som var en fantastisk inledning tycker jag till vårt seminarium. Jag heter Ann-Marie Eklund Lövinder. Jag jobbar till vardag som säkerhetschef på .se. Och har jobbat med säkerhetsfrågor sedan påven var ung, så brukar säga. Inledning är det första på agendan och det som pågår just nu och den håller jag i själv. Sen har vi tre stycken namnkunniga personer här. Vi har David Jacobi från Kaspersky, Jonathan James från Atea och vi har Christopher Callender från McAfee. Och var och en de har fått välja ett ämne som du ska fokusera på. Annars blir det lätt att vi får tre temavariation här och det är väldigt spännande om det är Beethoven. Men kanske inte så spännande när det är presentationer. Så David har fått välja aktörerna och deras motiv och Jonathan går in mer på typer av skadlig kod och vilka verktyg som aktörerna använder. Och Christopher kommer att gå djupare in i konsekvenser för den som drabbas och hur ska man nu göra för att skydda sig. För att placera det här i någon sorts kontext så har jag då googlat lite på vad är skadlig kod. Och standarden, C-standarden då, terminologi i informationssäkerhet säger illasinnad kod. Som vid exekvering orsakar avsiktlig störning eller skada. Det är då den torra och formella definitionen av vad skadlig kod är. Och om det då är ett virus så är det någonting som sprider sig till filer lagrade på en infekterad dator och följer med infekterade filer när de transporteras över nätet. Det är ganska enkelt att förstå. Och sen då så blir det ju då flera varianter, maskar som sprider sig via nätverk mellan datorer. Och som egentligen kanske ibland bara sprider sig men ibland också bär med sig saker. Trojaner som utger sig för att vara någonting men i själva verket är någonting annat. Logiska bomber som utför en aktion när till exempel ett klockslag eller ett datum eller någonting annat inträffar. Spionprogram och annonsprogram och keyloggers som läser av det som du gör på tangentbordet. Och nu finns det sådana fiffiga små mojutter som man sätter i datorn som bara, inte bara registrerar det du gör på datorn utan också praktiskt nog skickar iväg det via e-post till den som har behov eller anser sig ha behov av den informationen då, som den här keyloggen har samlat in. Väldigt handy. Men nu är det så här, det förekommer ju en hel del och det berättade ju Mikko om inte minst. Och det är ju många gånger som man känner anledning att oroa sig väldigt, väldigt mycket. Jag tycker vi läser hemskt mycket om just skadlig kod och att väldigt många drabbas. Och samtidigt så är det ju förhållandevis få som jag känner som jag vet har haft någon direkt skada. Ända tills för häromdagen. Då en av mina döttrar ringde till mig strax före midnatt och sa mamma, det har hänt någonting med min dator. Jag har fått ett meddelande från polisen och den är blockad. Och de säger att jag har olagligt material på datorn och jag måste betala pengar. Kommer de att knacka på nu i natt? Och efter att ha pratat med henne en stund så fick jag henne förstå att nej, de kommer nog inte att banka på. Utan du helt enkelt du har fått en trojan som heter Ucash. Och du ska inte gå till pressbyrån och betala de här pengarna utan vi ser till att rensa din dator. Vilket då också visade sig vara svårare än jag trodde så att vi fick lämna in den på intensiven. Och det lilla företaget som vi brukar anlita för såna här saker, de tog hand om den och vi talade om vad det var. Och det var de väldigt glada för så vi fick lite rabatt. Och sen när jag var tillbaka på eftermiddagen skulle hämta den så frågade jag om den var färdig. Och så svarade han på fullaste allvar som om jag var på intensiven eller akuten. Så här, ja, det värsta är över nu men vi vill gärna behålla den över natten. Så de fick göra det faktiskt. Jag tyckte det var ganska gulligt, eller hur? Så de tog sitt på allvar och de optimerade, de la in nya skydd. Och, ja, och det är väl det man får göra helt enkelt. Vi får se till att hålla våra skydd uppdaterade, se till att använda det senast tillgängliga, uppdatera programvaror och delta i den här katt- och råttaleken som det ju faktiskt innebär. Därmed tänkte jag stanna och överlämna ordet till David för att berätta om aktörerna var det. Ska vi hitta den rätta också? Där. Varsågod. Tack. Nu är du på sista sliden i min presentation. Förlåt mig. Det är ingen fara. Den är inte uppe än, som tror jag. Jo, det var.
Så, hej allihopa. Som sagt, mitt namn är David Jacobi. Jag är chefsforskare på Kaspersky Lab. Jag har jobbat där i drygt 3 år någonting. Mitt ansvarsområde är skadlig kod på icke-Windows-datorer. Så mycket Unix, Linux, nätverkssaker och så här. Jag har en bakgrund som penetrationstestare. Säkerhetsanalytiker, har jobbat med det i dryga 13 år någonting. Jag tänkte berätta lite om vad det vi ser och vilka som vi ser hålla på med de här sakerna. Som skadlig kod, intrång och så vidare. Jag började på 1983. Är det någon som känner igen den här killen? Kevin Paulsen heter han. Det syns ganska tydligt. Men vad har han gjort för någonting? Vad gjorde den här killen i 1983? Är det någon som vet? Han hackade... Den här killen hackade sig in i ARPANET. Det var före vårt så kallade internet, det vi har idag. Det var ganska dumt, 1983. Sen går vi vidare till 1990, ganska känd kille, Kevin Mitnick. Vad gjorde den här killen? Han hackade sig in i bland annat då Nokia, Fujitsu, Motorola och Sun Microsystems. Stal källkod. Det är något som jag sett än idag, folk som stjäl källkod. Men detta hände då 1990. 1993, Masters of Deception, en ganska okänd grupp av hackare. Vad tror ni de gjorde? De hackade sig in i NSA, National Security Agency. Det är ganska illa kan jag säga. AT&T och Bank of America. Var det inte Mikko som sa idag att även banker tillhör kritisk infrastruktur idag? Man ska se banker som kritisk infrastruktur. År 2000, Mafia Boy. Jag tror inte han döptes till Mafia Boy. Men Mafia Boy, han var en av de som utförde en av de absolut största denial of service-attackerna hittills. Där han sänkte bland annat eBay, Amazon och Yahoo. Plus 75 andra företag. Det var inte alls länge sedan vi såg polisen. Blev sänkt av Anonymous och i en distributed denial of service-attack. Så det är också någonting vi ser än idag. Så det här är någonting vi noterade år 2000. Men idag så ser vi precis samma attacker. Fortfarande. 2011, de här killarna, de här borde ni känna igen. Är det någon som inte vet vilka de här är? Eller inte har sett de här innan, eller talas om dem innan? Anonymous och Antisec. De har bland annat hackat sig in i Sony, HB Gary. HB Garys aktievärde sjönk. Så varje aktie var värd ungefär $1. Jag vet inte vad den låg på innan, men i alla fall det var tillräckligt mycket för att hela bolaget egentligen skulle gå i kras. På grund av att de blev hackade och känslig information publicerades på nätet. Affärsidéer, affärskontakter och så vidare. Nintendo, NATO, PlayStation. Miljontals konton som sprids. Man kan ju bara undra då, folk som hackar sig in i de här företagen, vad vill de egentligen? Grejen är att information idag är pengar. Och då kan man undra, vadå information? Vad är då information? Min mailadress, min privata mailadress, är den värd pengar? Det är den faktiskt. Din mailadress är värd pengar idag. Den säljs om någon kan få tag på en lista eller skapa en lista med aktiva mailkonton. Så säljs den på svarta marknaden. En sån enkel sak som en mailadress. Då kan ni börja tänka lite om en sån enkel sak som en mailadress är värd pengar. Vad är då användarnamn och lösenord eller tillgång till system? Hur mycket är det värt egentligen? Ett botnet på 100 000 datorer som du kan då använda i denial of service-attacker eller andra sorter av attacker. Hur mycket är det värt pengar? Själva ekonomin är extremt stor när du kommer då till den här underground-scenen. De som håller på med det här. Men motiven, varför gör de det här? Jag har faktiskt inte svar på den frågan. Jag vet faktiskt inte varför de gör det. Vad som driver de här människorna. Är det pengar? Jag tror inte det är pengar som driver alla de här människorna. Anonymous till exempel, om vi tar dem som en grupp. Är det pengar som driver dem? Tror jag inte. En politisk agenda kanske.
Då är vi helt inne på något annat. Då är det folk som hackar eller skapar problem på internet från politisk agenda. Hur stoppar man sånt? Det är en ideologi de har. Och de vill protestera på internet. Så vi har många typer av angripare. Vi har angripare som endast bryter sig in i system för att kunna hoppa från ett system till ett annat system. För att gömma sig bakom olika företag eller privatpersoner. Vi har ju de som stjäl kreditkortsinformation. Det är också pengar. Men vi har också sett och bevisat att många av de personer som då exempelvis håller på med kreditkortsbrott även är involverade i andra brott. Allt från trafficking till drogförsäljning och vapenförsäljning. Och man undrar så här, är det maffian som har börjat bli digital? Jag vet inte, jag har faktiskt inte svar på det. Men det är en tanke som är värd att fundera över. Men jag vill också prata lite om IT-processen som vi har idag. Hur ser en typisk IT-säkerhetsprocess ut? Och jag vill provocera lite för att jag vet att de andra talarna kommer också ta upp detta. Så jag vill egentligen bara sätta så ett litet frö. Så vi brukar ha en person som kommer fram till oss, säkerhetschefen eller informationssäkerhetschefen, säger vi ska vara säkra, det är det vi ska uppnå. Vi ska uppnå säkerhet. Han pekar finger och bestämmer lite och så säger han, delegerar han lite uppdragen, säger vi ska vara säkra. Men då börjar vi försöka förklara lite om vad IT-säkerhet egentligen är. Vad de här hoten, alla virusen, Stuxnet och Trojaner och buffer overflows, SQL injection, alla de här termerna. Och för dem är det ju bara, vi står så här, de fattar absolut ingenting vad vi pratar om. Och det är ungefär så här som vår management uppfattar oss som tekniker. De bara skakar på huvudet och tycker, vad är detta? Jag fattar ju ingenting vad den här killen säger. Buffer overflow, stack overflow, blä. Prata ett språk som vi faktiskt förstår. Men under tiden vi gör detta, då har vi de onda killarna. Knackar lite så på dörren. Hallå, är det någon här? Får jag komma in och kolla på dina databaser? Alla pratar ju inte skånska som jag gör, men ändå. Och jag vet att det inte funkar riktigt, men så fort de hackar ett system, då blir de skitglada. De tycker det här är jättehäftigt för att de utnyttjar sårbarheter som jag inte tänkt på, som jag har missat, som är jättetrivial. Det kan vara ett dåligt användarnamn och lösenord. Men ändå har vi spenderat, jag vet inte hur många hundratusentals kronor eller miljontals kronor beroende på vilken organisation det är. Men ändå så har vi inte ett fungerande skydd. Det de också gör är att de skrattar. De hånskrattar åt oss. De publicerar information om hur dåliga vi är på internet. Och tycker det är jätteroligt. Men frågan är, vad gör vi då när vi upptäcker det här? Jo, vi är jävla lipsilla allihopa här. För vi bara gnäller. Vi bara gnäller och skyller ifrån oss. Vi förstår inte riktigt vad poängen är. Vi hade ju gjort allting för att skydda oss. Vi har ju alla produkterna. Vi har allting på plats. Men lik förbannat så blev vi ändå hackade. Jo, grejen är att vi har ju faktiskt en plan för när någonting händer. Så det är kanske inte så stor deal. När någonting har hänt, vad gör IT-avdelningen då? Jo, de trycker på varenda knapp de kan hitta. De går ut överallt, de sköter backup, de ska köpa antivirus, de ska ha brandväggar. Hur många här har en brandvägg på sitt företag? Ni som inte räcker upp handen, ni ska ju ha. Ni får inte lördagsgodis idag. Grejen är att många tror ju att om du har en brandvägg så ska en brandvägg skydda sig mot hackers. Och det är inte riktigt det den gör. Den skyddar inte er mot hackers. Den skyddar inte er mot attacker. Vet du vad en brandvägg gör? Jag kan berätta det. Den filtrerar paket. Det låter inte lika sexigt när någon kommer in och säger tjena, vill du filtrera dina paket? Eller någon som säger, vill du skydda dig mot Anonymous eller distributed denial of service attack och så vidare. Men vi har i alla fall den här planen. Och det innebär att vi ska köpa lite nya produkter kanske, eller uppgradera våra tjänster. Då har vi alltid en säljare som kommer och försöker sälja in det här till oss. Och han brukar sälja magi. Och vad gör vi när någon försöker sälja magi till oss? Jo, vi blir väldigt häpna. Vi tycker det här är ju skithäftigt. Jag vet att de går lite snabbt. Jag vet inte riktigt varför. Men det är ungefär så vi reagerar när någon kommer och säljer. Du, vi har den nyaste, coolaste brandväggen. Den kan filtrera paket, den skyddar mot hackers. Och den kan koka kaffe. Men när vi väl har fått de här produkterna i handen och tänkt, vad ska vi nu göra åt saken? Nu ska vi implementera det här. Ofta så är de ganska svåra att förstå sig på. Alla har inte den utbildningen som krävs för att administrera de här systemen. Men efter ett tag så tror vi att vi har den perfekta säkerheten.
Vi är top notch, vi är klara, vi går upp till vår chef, vi slår oss på bröstet lite och säger nu är vi färdiga, nu har vi fixat detta, vi har fixat det problemet, nu kan de inte bryta oss in vid det hållet de använder nu. Tills de hittar ett annat och sen startar det här om. Jag vill faktiskt avsluta där och bara säga tack så mycket och låta en annan person komma upp och prata lite nu om IT-säkerhet. Tack. Får jag gå och sätta mig? Tack, varsågod och sitt. Tack. Och vi byter person som ska tala och vi byter också lite fokus och kommer att prata istället för om aktörerna så är det hur de går tillväga, vilka verktyg som används. Varsågod Jonathan. Tack så mycket. Vi spar frågorna till slutet bara så ni vet. Då ska vi se här. Hej allihopa. Hoppas ni är utvilade för vi drar på med lite fler slides här. Kul att se att det är så många som har kommit idag. För er som inte har träffat mig så jobbar jag som IT-säkerhetsspecialist för Atea Sverige. Och min vardag består till största del då av penetrationstester, säkerhetsanalyser och delta i den här typen av forum då. Jag ska prata lite grann om vilka verktyg som man använder och vilka verktyg som finns där ute och lite grann titta på indelningen av just malware. Vi kan börja, jag vet att Ann-Marie touchade på flera av de sakerna som jag kommer beröra här idag, men malware kommer alltså från ordet malicious software på engelska. Och då har man plockat mal och ware då ifrån de orden för att binda samman ett ord som egentligen är uppsåtcentrerat. Det vill säga man tittar på när mjukvaran skapades den med ont eller gott uppsåt. Och beroende på vilket då så bedömer man det som malware eller inte. Och man ska göra en indelning av olika typer av malware. Nu är det svårt att göra en heltäckande karta av vad alla räknar in som malware idag. Och som ni ser så finns det en sektion där som heter Rootkit som ligger strax under malware där. Och det är för att ett rootkit är egentligen ett sätt att dölja sina aktiviteter på ett system. Så att det kan komma egentligen med en bakdörr eller trojan eller en virus och mask eller helt fristående då. Vid till exempel en hackingattack där man då planterar ett rootkit för att dölja fortsatt aktivitet. Men om vi tittar på den här kartan vidare då så har vi, då ska vi se om vi har någon pekare här, har vi det där uppe va? Nu ska vi se så att det inte byter slides, ja. Om vi börjar här uppe då så har vi till vänster så har vi bakdörrar och trojaner. Och det är en kategori som jag valde att gruppera eftersom de ibland kan vara väldigt snarlika varandra och ibland ha båda funktionaliteterna. Men en bakdörr och trojan är egentligen en mjukvara, en malware som kommer in i systemet vars uppgift är att se till att bereda tillgång för någon annan, om det är en bakdörr då. Att kunna till exempel exekvera kommandon på systemet eller hämta information och så vidare. Själva trojandelen kan vara, behöver inte vara så att man bereder tillgång till någon annan då för att komma åt den här datorn som är komprometterad. Utan det kan vara så att man har kodat en trojan för en specifik uppgift. Man ska samla in en viss typ av information ifrån systemet. Man ska ligga och lyssna efter någonting och sen skicka det vidare. Eller bara förstöra någonting som finns där. Exempelvis så har vi ju då, vi har exempel på det här med de här ransomware som finns som krypterar filer då och sen väl att du ska betala för dekrypteringsnyckeln för att få tillgång till filerna igen. Men huvuduppgifterna kan man egentligen säga, det är dels informationsstöld och sen att få era datorer att delta i ett botnet eller att förbereda möjligheter för andra att använda den här trojanen sen i andra kriminella aktiviteter. Det kan vara att skicka spam, det kan vara att använda den som en slags proxy, det vill säga man studsar via den för att dölja sin aktivitet som David pratade om här tidigare. På virus- och masksidan, ska vi se vart den försvann. Så idag så är det väldigt vanligt egentligen med att om man har ett virus eller en mask som idag sprids oftast via USB-stickor och autorun-funktionaliteten som tyvärr ofta finns kvar i ganska många Windows-system. Så brukar det ofta vara så att den
vad det viruset eller den masken gör sen är egentligen bara att ladda hem någonting annat som sen ska exekveras på systemet. Och det här gör man därför att från en tid till annan, det kan ju gå lång tid mellan det att en person blir smittad till en annan. Och då vill man se till att man hela tiden kan uppdatera den här payloaden. Så vad man gör är att man placerar ett virus eller en mask då på en USB-sticka som hämtar hem en modul ifrån en webbplats exempelvis. Och sen exekverar man den här modulen som man har hämtat hem ifrån webbplatsen. Och det möjliggör ju då att fortlöpande uppdatera payloaden. Så när man upptäcker att antivirusprogram börjar upptäcka själva payloaden exempelvis, så kan man bara styra om den mot någonting annat. Eller om det är så att man har planterat det här på ett företag, så vet man att varje gång personen stoppar in den här stickan i en dator och autorun-featuren finns där, så kommer man hämta den färskaste payloaden som vi har. Vi kanske skapar lite uppdateringar som gör lite andra saker eller rättar buggar som vi har sett i tidigare versioner och så vidare. Håller ni med om mina slutsatser? Nej, du håller aldrig med mig. Det är kul att du pratar vi. Ja, vad sa du för något? Det är kul att du pratar vi. Vi i vilket sammanhang? Laddar upp uppdateringar. Jaha, okej. Sa jag det? Det var en sån här Freudian slip i så fall. Nej. Freudian slip av det här. Ja, precis. Nej, men jag ska väl erkänna att det gör jag ju. Men i lagliga sammanhang, naturligtvis, penetrationstester till exempel, så är det ett utmärkt sätt att se till att kompromettera ett nätverk och undkomma antivirusprogram. Och idag så använder man ganska ofta, sa jag vi? Det tror jag inte att jag sa, men vi låter det vara i alla fall. Använder man till exempel språk som .net, eller andra språk som kanske stöds av operativsystem. Man kanske väljer att dumpa en payload som PowerShell-skript eller liknande idag. Så är det tyvärr så att antivirusprogrammen har ganska svårt att hänga med i många fall. Malware-kartan är komplex idag. Och det beror ju på att internet är internationellt. Man nyttjar nätverk som till exempel internet att sprida sin malware på eller sprida sin aktivitet på. Och det gör ju att alla möjliga sorters personer dras till den här scenen egentligen. Och som jag nämnde tidigare så malware är inte bara trojaner och nätverksmaskar, utan det kan till exempel vara webbaserade bakdörrar som vi ser ganska mycket av idag när folk, det dyker upp någon, jag såg att det dök upp någon zero day vulnerability för V-bulletin häromdagen. Och då är det x antal 100 000 sajter som kör den här. Och då passar the bad guys på att kompromettera varenda V-bulletin-sajt. V-bulletin är förresten en programvara för att skapa forum på nätet. Så the bad guys letar då upp alla de här forumen som är sårbara. Man kompromitterar de här webbserverna och man installerar bakdörrar. Och idag är det väldigt vanligt med exempelvis bakdörrar där du kan exekvera saker på webbservern eller så kallade UDP-shells. Och det är egentligen en programvara som möjliggör ett system där folk då kan köpa DDoS-attacker av en kriminell. Och den kriminella personen skickar sedan ett kommando ut till alla de här bakdörrarna, UDP-shell-bakdörrarna som finns på alla de här sajterna som han har kompromitterat och använder sig av de här webbserverna för att generera trafik emot ett specifikt mål. Jag kommer visa ett exempel på det väldigt snart. Men förutom webbaserade bakdörrar då så har vi preparerade webbsidor med kod som utnyttjar sårbarheter i till exempel webbläsare, plugins för webbläsare och så vidare. Och där kommer jag nog också visa något snabbt exempel som var live igår. Och det här med preparerade webbsidor är ett väldigt vanligt sätt att bli smittad idag. Och det är dels för att, återigen, antivirusprogrammen kan inte detektera allt och dyker upp en ny välskriven modul som utnyttjar en sårbarhet i till exempel, låt säga Flash eller QuickTime som jag såg, RealPlayer kanske var som dök upp häromdagen. Så är det så att man ofta kan bereda sig tillgång till systemet, installera saker i kontexten av den användare som sitter framför datorn etc. Cracks för mjukvara kan man ju också säga är en typ av malware.
För att det är också en mjukvara som är skapad för att piratkopiera programvara egentligen. Och inte allt för sällan innehåller de här trojaner också när de läggs upp på torrentsajter etc. Sen har vi DDoS-verktyg också, och DDoS-attacker är ju någonting som media har skrivit rätt mycket om på senare tid. Jag vet att Mikko Hyppönen berörde just DDoS-attacker och hur man kanske ska och inte ska agera som stor jätte för att dra åt sig ögon och dra åt sig människor med fel typ av uppsåt. Men DDoS-verktyg ska ju räknas till kategorin av malware, och där kommer jag också visa exempel alldeles strax på några sådana. Idag så är det också så att malware skiljer sig idag väldigt radikalt från hur det såg ut tidigare, om vi bara tar 10-15 år sedan. Och det har ju gjort också att antivirusprogrammen måste hänga med i den här utvecklingen och bli smartare när de detekterar malware. Idag så är det ju så att det finns flertalet malware, maskar, trojaner och så vidare som använder sig av till exempel zero day sårbarheter i programvaror. Skada till exempel, stulna certifikat för att signera egna drivrutiner och installera i Windows. Rootkit som döljer specifika händelser i operativsystemet, till exempel vilken nätverkstrafik som går ut, vad det är för processer som finns där och så vidare. Och fler och fler malware-moduler blir skrivna i språk som kanske inte hör till det språket, programmeringsspråket som huvudmalware är skrivet i. Ofta så är malware skrivet i C eller till och med Visual Basic. Men det har dykt upp malware då som har moduler med Lua-kod och som dumpar PowerShell och den typen av saker som också försvårar detektion naturligtvis om man gör det på rätt sätt. Och exempel på sådana trojaner och maskar är Ducus, Duxnet, Gauss och Flame. Och det här är bara början egentligen. Det är egentligen framtiden av malware, där vi kommer se malware nyttja fler och fler smarta funktioner, kommer mer intelligent skrivna och kommer naturligtvis, eftersom det finns så pass mycket pengar i den här verksamheten, så kommer man också locka till sig riktiga kluriga personer som kommer utveckla nästa generationer av malware. Jag nämnde DDoS-attacker och att DDoS-mjukvara också ska betraktas som malware. Det här är en typ av webbaserad malware som är skriven i JavaScript. Det här använder sig de som kallar sig för Anonymous Sweden bland annat av för att attackera regeringen.se. Och det här är i botten, det här är egentligen bara ett grafiskt webbgränssnitt med en knapp och lite text och lite färg. Och bakom det här så finns det JavaScript som egentligen vad den gör, det här JavaScriptet, är att man genererar en image tag i HTML-kod då, på hemsidan dynamiskt och sätter källan till den här bildtaggen att vara regeringen.se och sen vissa parametrar då. Det här är relativt lätt. Känner man till det här i förväg, att den här attacken ska ske, då är det relativt lätt att sätta in rätt typ av skydd. För man kan identifiera den här typen av anrop ganska lätt och få dem att försvinna innan det är så att de belastar till exempel webbserverresurser eller börjar belasta bandbredden hos slutändpunkten. Här är ett annat verktyg. Det har börjat dyka upp massa tjänster nu som egentligen erbjuder vad ska jag säga, DDoS as a service och den typen av services då. I det här fallet så är det väldigt snyggt gränssnitt, webbgränssnitt. Du kan köpa access till det här. De kallar det då för ett stress tool. Det finns lite funktioner för att ta reda på vilken IP-adress ett Skype-namn befinner sig bakom och sådana saker. Och det kostar inte särskilt mycket att köpa den här tjänsten. Jag tror det är $10-15 eller någonting sånt. Här är ett så kallat UDP-käll och det här kallas för Osama Booter. Och det här gjordes reklam på ganska många sajter. Kan man köpa då för $10 så får man lifetime hard-hitting UDP-källs som angriper ett mål när det är så att du vill det och skickar massor av trafik mot det målet.
exploit packs, också en viss typ av malware, en viss typ av malware som är väldigt populär idag. En exploit pack är egentligen ett väldigt sofistikerat sätt där man har plockat ihop massa säkerhets- eller exploits rättare sagt som utnyttjar säkerhetsbrister och gjort dem modulära. Och sen har man i fronten så att säga lagt ett statistikgränssnitt och ett grafiskt gränssnitt där du kan följa alla dina infektioner, se till att de som är infekterade laddar hem en ny modul och sådana saker. Så det är egentligen ett sätt att managera de klienter som är infekterade, väldigt smart sätt. Och det här säljs både på jag tänkte säga vita marknaden och svarta marknaden, men det sker öppet i forum och sen sker det lite mer grå verksamhet med kompletterande moduler på den svarta marknaden då, den riktigt svarta marknaden. Jag tror att nästan att vi får vänja oss vid begreppet hacked infrastructure as a service. Här är en tjänst som dök upp bara nu i dagarna där du för en billig peng kan köpa access till infrastruktur. Hackade datorer på olika företagsnätverk i hela världen. Och här är en screenshot som faktiskt kommer ifrån Cribson Security där han har dragit en sökning på Ciscos nät och hittat en dator som var till salu där för $4.55 då. Och tittar man vidare, de har ju väldigt snygga webbgränssnitt här och sätt att liksom avgöra vem säljer vad och vem ska ha pengar och sådana saker. Som ni ser här så har säljaren Lobster då, han har ju 12 000 stycken tummar upp eller likes kan man säga på det här forumet. Så han drar in flest hackade servrar då och säljer dem. Det här är någonting som Mikko gick igenom. För att om man pratar malware så måste man ju också prata om vilka ligger bakom det här. Vilka är aktörerna? För då vet man lite grann om motiven och så vidare. Men som Mikko pekade ut så finns det egentligen tre huvudkategorier. Jag ska inte gå in så mycket på dem, men man kan säga icke-organiserad, löst organiserad som en kategori. Organiserad som en annan, som militär underrättelsetjänst eller statlig aktör som en tredje då. Hur man avgör om någonting är en trojan eller nätverksmask, det får man egentligen titta på de distinktioner och de premisser som gäller för respektive kategori. Hur gick infektionen till? Skedde den via en webbsida? Skedde den via USB-sticka? Skedde den via attachment i mail? Vad gör malwaren när den har infekterat datorn? Vad är uppgiften? Vad är det för någonting som den gör? Är det en engångsinfektion? Det vill säga att den stannar på din dator. Eller är det så att den letar sig vidare efter nya mål med hjälp av din dator? Beständig malware, är det så att den belägrar datorn så att säga, editerar registret, kanske installerar rootkits och så vidare. Kanske dumpar den en fil på webbservern, modifierar vissa operativsystemsfunktioner. Det här är väldigt vanligt förekommande. Man se till att skaffa sig en trojan eller bakdörr. Och det här nu pratar jag om den stora massan där ute som håller på att skicka massa trojaner till folk via e-post och sådana saker. Ni ska få se vilken typ av målgrupp det är alldeles strax. Men vanligt förekommande är att någon letar reda på en trojan eller bakdörr. Man skaffar en encoder eller krypter och packar den här trojanen. Och modifierar den så pass mycket att antivirusprogram inte detekterar den eller man kör upp den till vissa tjänster då som kollar den mot massa antivirusprogram. Och när man ser då att antivirusprogrammen inte detekterar den här, då kallar man den för att det är en fully undetectable. Då. Och det betyder ju då att den är helt oigenkännbar av antivirus och därmed säker att skicka till en kund. Och det här säljs också som en tjänst, ska jag säga. Exempel på såna här verktyg. Vi har några stycken som kanske har visst svenskt påbrå. Vi har Bifrost och Dark Comet till exempel. På exploit pack-sidan så har vi Neosploit, Redkit och Black Hole som är de mest populära. Och packers, nu är det här någonting som går live ut på nätet. Och då måste man tänka sig för vad det är för någonting som man visar här. Så jag har inte tagit med de riktigt avancerade packers som jag bland annat använder mig av i penetrationstester, för jag vill inte ge för mycket information om det så att det är någon som tittar som är intresserad av det här. Det här är egentligen den målgruppen som sitter och gör såna här saker
på sin fritid. Och ni ser här, jag vet inte om det syns så jättebra, men det finns en hel uppsjö med videos på YouTube, step by step, hur man gör, var man laddar hem sakerna någonstans, hur man gör dem fully undetectable för antivirus, hur man kontrollerar att det faktiskt är så, och på bästa sätt då skicka det här till sitt mål. Jag sa att jag skulle visa en live malware-site. Och det här är faktiskt en sajt som var live redan igår. Eller fortfarande igår. Som ni ser, för er som kan skilja ut text från HTML-kod här, eller för er som är HTML-natives, så ser ni att det här är en sida som erbjuder en fil som heter Google Chrome Installer.exe till en person och uppmanar användaren att uppdatera Google Chrome. Det är naturligtvis inte en uppdatering för Google Chrome, utan det är en viss typ av malware som jag då, eftersom jag nu har lite kort om tid, så för att bara göra en snabb analys så kan man ju använda sig av, till exempel om man har en Mac-dator, ska man ladda hem den här filen och titta på vilka strängar finns i den här filen, vilken hashsumma har den. Jag laddade hem den, gjorde en MD5-hashsumma på den. Den fanns varken i VirusTotal eller omnämnd i Google, vilket betyder att det är hyfsat färskt. Det är ingen som har tittat på det här än. Man kör en strings och filnamnet, så får man strängar i filen, och är den inte packad, som den inte är i det här fallet då, så kan man detektera rätt mycket av vad den faktiskt gör eller inte gör. Och i det här fallet så kan man detektera några segmentnamn som är intressanta här. Bland annat är det här segmentnamnet. YoMyGR, ganska intressant. Och gör man en sökning i Google så finns det ett ganska begränsat antal träffar som här rör till exempel SEO, Search Engine Optimization-grejer. Går man vidare, och för nu körde jag en pipe more här, så vilket betyder att man får en sida i taget, så ser vi här, eftersom den är opackad så får vi även de funktioner som den här filen importerar ifrån Windows. Och det här säger ju inte att den nödvändigtvis använder de här funktionerna. Men det här ger en ganska bra fingervisning. Vad är det här för typ av fil? Vad gör den för någonting? Kan det vara någonting värt att analysera vidare? Och vad vi kan se här är att den importerar ett antal intressanta API-er, som det kallas för då, funktioner i Windows. Några av dem är då Write Process Memory, Read Process Memory, Virtual Alloc och så vidare. Och egentligen kan man säga i typiska fallet, Create Process är också intressant, men i typiska fallet så den här bulken av API:er används för att skriva binära data till en annan process i systemet. Och det är ett ganska vanligt sätt för malware att propagera sig eller befästa sig i systemen idag, eller gömma sig. Och klickar vi vidare så ser vi ännu fler intressanta API:er, och vi ser också en indikation här av vilket programmeringsspråk som används. Är det någon som kan gissa? Skrik ut. Var inte blyga. C. Och drar vi ut den drar vi upp den i IDEA Pro. Är det någon som har använt IDEA Pro här någon gång? Ja, ett par stycken i alla fall. Så ser vi att vi får ännu mer information. IDEA Pro detekterar nämligen att det här är gjort i en GNU-kompilator för Windows. Och vi ser också att nu syns inte det här i bild då, men vi ser lite längre ner att den importerar ett antal standard C-funktioner då. Så genom att bara göra den här enminutsanalysen så kan vi få rätt mycket information. Vi har fått några intressanta strängar. Vi vet att den importerar några intressanta API:er som pekar mot att det är malware. Vi vet att den är skriven i en GNU-compiler för Windows, att den är skriven i C. Och det här är en minut då. Då kan man tänka sig vad man kan göra med dynamisk analys. Det här är statisk analys då, där man tittar på filen i oexekverat tillstånd. Sen vad herrarna i soffan gör på sina företag är ofta att man drar upp den här i en miljö där man då kör igång den och analyserar varje steg på vägen. Vad exakt gör den här? Och då slipper man hålla på och böka med om den är packad och så vidare, att man ska packa upp den manuellt och sådana saker. Nu visade Ann-Marie det här tidigare. Jag vet att Mikko visade också det i sin presentation. Reveton, exempel på ransomware, malware, som använder sig av PaySafe Card och Ucash för att dra in pengar då, och dra in pengar på ett ganska anonymt sätt. Och som Mikko också pekade ut så har den här dykt upp i ganska många olika länder. Och jag ska inte ta mer av tiden för min presentation här, utan
Jag får tacka för att ni lyssnade och hoppas att allt inte var rappakalja utan att ni fick med er någonting idag. Tack så mycket. Tusen tack, Jonathan. Ja, det här är ju ingen enkel materia. Om du pratar så. Ja, då pratar jag under tiden så fixar du. Härligt. Just det här med att man inte är medveten om att man är smittad är ju också ett problem. Därför att för de allra flesta användare, så om du har drabbats av en trojan och din dator används som ett vapen mot en tredje aktör, så många gånger så känner du ju inte till det här. Men jag tycker det är intressant att liksom betala i kassan, ladda och skjut. Det är som att gå på grönan ungefär. Konsekvenserna då, Kristoffer. Varsågod. Tack. Hej. Kristoffer Kanner heter jag. Jag jobbar som säkerhetsingenjör på McAfee. Till skillnad från herrarna i soffan där så är faktiskt inte jag expert på skadlig kod överhuvudtaget. Jag brukar inte köra de här genom massa kompilatorer och så vidare och kolla hur det funkar, utan det får de på McAfee Labs göra. Däremot så försöker jag omge mig av så mycket experter som det bara går. Jag jobbar på nordisk basis och jag stöttar väl egentligen våran säljorganisation. Och sen har jag kontakt med våra partners och våra kunder. Så det mest intressanta i mitt arbete är att jag får träffa våra kunder alltså över en längre period. Och så har vi NDA:er skrivna med allihopa och så får man sitta ner och lyssna på deras utmaningar. Vad som sker, vad som funkar, vad som inte funkar. Och försöka prata lite grann strategiskt om säkerhet inför framtiden. Hur skulle vi, om någonting har hänt, hur skulle vi kunna göra för att försöka skydda oss mot det här i framtiden? Jonathan James pratade också om att antivirusprogram ofta inte klarar av att blocka mot sånt här. Och jag är den första att skriva upp att antivirusprogram är rätt värdelösa. Jag tror idag så är det ingen som tycker att ett antivirusprogram ensamt är något skydd att lita på. Det är reaktivt och vi missar faktiskt väldigt mycket av den här nya typen av hot som man läser om och pratar om idag. APT:er, Advanced Persistent Threats och så vidare. Avancerad kod som utnyttjar multipla zero days. Alltså vi har aldrig sett det här förut. Det är specifikt skrivet för den här typen av organisation. Och man har gett sig 17 på att man ska försöka igen och igen och igen tills vi lyckas komma in här. Och allt det här är okänt sedan tidigare. Och antivirus handlar ju bara egentligen om att försöka detektera det som redan är känt. Så antivirus ensamt är inte tillräckligt i form av skydd. Definitivt inte. Det stod Security Connected på min första slide. Security Connected handlar egentligen om flera lager av skydd. Många olika säkerhetsteknologier som man vill försöka få att samarbeta. Att prata med varandra. Och jag tror att oavsett hur många säkerhetsprodukter som vi installerar, vi kan aldrig skydda till 100%. Det har aldrig gått och det kommer aldrig att gå. Oavsett hur mycket pengar vi spenderar på säkerhetsprodukter så finns det alltid en risk. Så jag tror att det handlar egentligen om hur pass stor risk är vi villiga att ta eller villiga att acceptera. Och sen är det ju långt ifrån liksom bara produkter som man installerar. Det finns inte en produkt i hela världen eller flera produkter i hela världen som man kan installera. Och sen så har man skyddat sig mot APT eller har man skyddat sig mot DDoS-attacker. Alltså det är så många andra viktiga aspekter i det här med säkerhet. Alltså processer, förståelse, rutiner. Jag tror att det är nästan ännu mera vad man har för typ av organisation, vad man har för typ av processer på plats. Jag tror David visade en slide där med, okej, nu har vi köpt alla de här dyra produkterna som vi på McAfee har sålt till er. Men sen då, hur använder vi dem? Hur analyserar man? Ofta finns det information i alla system. Om man bara skulle faktiskt ta ut den informationen och titta på den så skulle det kanske till och med kunna indikera att någonting skadligt har hänt. Men de allra flesta som jag träffar, alltså man har ju utmaningar med resurser. Vi har fina verktyg, men vi vet inte riktigt hur vi ska använda dem på bästa sätt. Eller vi har inte resurser nog. Vi har inte en heltidsanställd som kan sitta och analysera IPS-loggar varje dag. Utan det är en person som kanske måste administrera många olika typer av säkerhetsprodukter. Om vi tittar lite grann på det här med skydd mot skadlig kod, alltså utvecklingen. Om vi börjar på början av 2000-talet, kanske till mitten av 2000-talet. När vi pratade om att vi ville sträva efter 100% skydd. Och alla de olika testerna, olika antivirusbolag. Alltså hur nära 100% kommer ni? Där handlar det egentligen bara om hur nära 100% av känd skadlig kod kommer vi.
Och vad är det vi oroar oss för idag? Alltså vad är det vi utsätts för? Vi utsätts ju för okänd skadlig kod. Någonstans 2007 och framåt, tidigare ska jag säga, i början på 2000-talet eller till och med innan, då kom det ju en handfull nya typer av skadlig kod varje dag. Så då kanske det funkade liksom att uppdatera en signaturfil och försöka trycka ut den i organisationen. Vid 2007 ungefär någonstans så började vi se en radikal ökning. Alltså flera tusen nya typer av alltså signaturer varje dag. Och baka in det här i en signaturfil och tillhandahålla den dagen efter går inte eller gick inte att hantera längre. Så man var tvungen att komma på ett nytt sätt. Alltså vi vill ha realtidsinformation. Så de allra flesta stora säkerhetsleverantörer eller antivirusleverantörer någonstans 2007-2008 och framåt började lägga till funktion i systemen för realtidsinformation. Ryktesbaserad teknologi som komplement till en signaturfil att kunna ställa en realtidsfråga någonstans och fråga vad är det absolut senaste ni känner till om det här nu? Och det är ju bättre. För idag pratar vi om 100 000 nya signaturer per dag. Då kan vi inte längre packa det i en signaturfil och ge den till er imorgon. Utan vi måste ha den informationen direkt. Men det är fortfarande bara reaktivt. Det är fortfarande bara realtidsinformation om känd skadlig kod. Vi är ju rädda för det här okända. Så vi har väl förbättrat läget lite grann. Men vi är definitivt inte i mål. Vad vi vill är egentligen kunna installera mekanismer som skulle kunna förutspå. Som skulle kunna arbeta lite grann proaktivt. Och då har man börjat titta lite grann på nu. Alltså hur ska vi kunna förbättra teknologin för att försöka gissa vad som kommer hända? Och där pratar jag om Security Connected. Där pratar jag om möjligheten att koppla ihop olika teknologier så olika typer av skyddsmekanismer kan skicka information till varandra. Att förvarna varandra. Nu har jag blockat det här på min kant. Och så skickar man den informationen till alla andra produkter man har i nätverket. Var lite extra uppmärksamma på det här. Jag har sett ett skumt beteende. Och det här är en utmaning. Jag tror man måste börja se på säkerhet. Alltså APT är det vi utsätts för idag. Det är väldigt avancerat och det är väldigt svårt. Och som jag sa, teknologi ensamt löser inte problemet. Men jag tror att vi måste börja se på säkerheten som en plattform. Och inte enskilda teknologier som gör sitt jobb på sitt håll. För att kunna koppla ihop olika typer av teknologier, för att de ska kunna prata med varandra. Dels vill vi gärna att de kan kommunicera med varandra internt på era nätverk. Brandväggarna ska prata med IPS:erna, som ska prata med webbproxysarna, som ska prata med mailgaterna, som ska prata om skyddet som sitter installerat på varje server eller klient. Och vi vill också kunna föda det här med någon form av realtidsinformation. Så den där lilla cirkeln där i mitten representerar egentligen en molndatabas. Som korrelerar information egentligen från alla attackvektorer som finns. Och vad är det för attackvektorer? Det är, trafiken kommer ju alltid någonstans ifrån. Alltså en känd IP-adress. Så vad känner vi till om den IP-adressen? Vad känner vi till om den URL:en? Vad känner vi till om den personen som skickar det här mejlet med en inbakad URL? Vad känner vi till om den här filen? Den här applikationen som man installerar, som ofta skadlig kod hänger sig fast på. Vad känner vi till om den? Vad känner vi till om de som utvecklar den här applikationen? Att kunna ta sån typ av information, ryktesbaserad information och korrelera det tillsammans och kunna förse det till alla olika skyddsmekanismer i hela miljön tror jag är vägen framåt. Det är så vi måste börja arbeta. Den här lilla bilden jag tänkte visa er nu var någonting som jag knoppade ihop igår själv. Mina PowerPoint-kunskaper är så där. De tidigare bilderna var McAfee som hade gjort och den här gjorde jag själv. Och det här var någonting som jag faktiskt testade förra veckan med en ny kollega i Norge. Om vi tittar på den strategi som de allra flesta bolag har idag. Alltså jag har inte träffat någon som bara har, alltså inte av de stora organisationerna i alla fall, så är det ingen som förlitar sig på antivirus ensamt. Utan man har faktiskt alla olika säkerhetsprodukter installerat både på nätverket och lokalt på systemen. Så man har en multilayer-strategi. Man kanske skyddar sina klienter och servrar med någon form av endpoint protection. Om det nu är antivirus plus någon form av hostbaserad IPS på sina klienter och servrar. Och kanske till och med databaser som ofta har blivit lite bortglömda. Men det finns även teknologi därifrån. Som komplement till det här skyddet som man installerar lokalt på systemen. Så kanske vi installerar en IPS på nätverket för att kunna detektera
skalig trafik då på nätverket. Förutom IPS så kanske vi har mailgatar, webgatar och sen sist men inte minst så har vi då ett perimeterskydd i form av brandvägg och så vidare. Men som ni ser på den här bilden, inget skydd är någonsin 100%. Så vad som händer med de här APT:erna eller de här som verkligen är alltså persistent, de som försöker igen och igen och igen tills de lyckas. Om man påbörjar sin attack och så blir den attacken blockad av första skyddet eller första skalet på den här löken om man ska säga, så ger man sig inte. Aha, det skett sig. Vi provar något annat sätt. Och så försöker man igen och igen och igen. Så kommer vi förbi första lagret. Ja, och så gick vi på nitlott inne på webproxyn exempelvis. Och så försöker vi igen och igen och igen tills vi hittar ett väg att komma runt det där. Och så kommer vi till IPS:erna. Och så försöker vi och försöker vi tills vi lyckas komma förbi den. Och sen kommer vi till slut på det lokala skyddet på det systemet. Tills vi kommer förbi det. Det här kan gå fort, det här kan ta lång tid. Alltså det vi ser på de här typerna av attackerna är att längden, alltså den tid som man faktiskt har varit smittad av någonting tills de fick det de ville ha och sen gav upp. Alltså det kan vara veckor, det kan vara månader, det kan vara år. Och det är typiskt för det vi ser idag med de här APT:erna. Man ger sig inte förrän man lyckas. Och på den här bilden då? Alltså först hade vi ju en brandvägg som blockade någonting. Alltså den informationen, var det var man blockade. Det skulle vara jätteintressant om vi hade kunnat skicka den informationen till webproxyn eller till IPSen. Vi såg det här, det var skadligt. Någon knackade på och försökte ta sig in, men vi blockade. Kan ni vara extra uppmärksamma på den här personen? Kan ni vara extra uppmärksamma på trafik som kommer från den här IPn? Eller från den här URLen? Eller den här payloaden, alltså det vi tittade i trafiken. Kan ni vara extra uppmärksamma om ni ser det igen? Och när vi blockade på andra nivån skydd där, så skulle det vara intressant om man kunde skicka den informationen vidare då lokalt till skydden som sitter på varje enskilt system. Så det här kallar jag för multilayer disconnected security. Vi har alla skyddsmekanismer. Inget lager är 100%, kommer aldrig bli 100%. Vad jag tycker man borde göra egentligen är att ha fortfarande multilayer, men connected. Alltså att vi kopplar ihop alla de här lösningarna. Så vad man skulle kunna göra då egentligen är att, om vi tar samma exempel, någon knackar på dörren på brandväggen och vi blockar det. Brandvägg, var det så att det var ett filter egentligen? Alltså vi stänger ju alla portar. Så kommer det trafik på port, vad vet jag, 88, 81 eller någonting, så blockar vi den och så struntar vi det. Men all trafik som kommer in kommer ju på port 80 eller port 443 eller någonting. Men vi tittar även på den trafiken. Så om vi ser, vad vet jag, BitTorrent-trafik eller någonting som kommer in på port 80, så känner vi till protokollet och så vidare. Och så analyserar vi den typen av trafik. Och hittar vi någonting som är misstänksamt där, så kan vi även blockera det. Men när vi väl blockerar det, det är då det är så intressant. Den informationen, det är värdefull information vi har fått. Vi har fått information om var trafiken kom ifrån någonstans. Vi har fått information om vad trafiken innehöll. Om vi då kan ta den informationen direkt och uppdatera allt annat skydd inne i miljön, så skulle man ju faktiskt kunna stänga till de här hålen. För specifikt just den trafiken som vi har sett där, så kan vi stänga in alla de övriga skyddsmekanismerna här inne. Var extra uppmärksamma på den här typen av trafik. Allt som kommer härifrån, allt som innehåller det här. Håll utkik. Var beredda. För att kunna få det så här så kan vi inte jobba med olika skyddsmekanismer som jobbar var för sig på sin kant. Vi måste börja tänka plattform. De allra flesta har börjat tänka de här banorna egentligen. Men alltså det är en utmaning och det är svårt. Jag vet det. Vill man vara proaktiv? Vill man göra en analys? Vill man ha förmågan egentligen att kunna hitta små detaljer, små bitar av information, lösryckt här och där och sen kunna sammanställa dem för att förstå liksom helheten, så måste vi börja koppla ihop olika teknologier och inte jobba egentligen med ett lapptäcke av olika säkerhetsteknologier som jobbar ensamt. Det var det jag ville säga. Bra. Tack. Där. Tack.
Jättebra avrundning. Vi började ju lite sent och jag har varit generös med tid. Men är det någon som har någon fråga så här till att börja med som vi kan avlossa mot den här kunniga panelen? Inte? Jag har en fråga. Du har en fråga. Jag frågar till dig. Är det inte också så att många av hoten faktiskt inte kommer utifrån, att de kommer inifrån? Att det är maskiner inifrån som pratar ut? Att det inte är så att det är bara angriparna som står på utsidan, står på internet och skjuter med oss med alla vapen de har, utan det är maskiner på insidan och då blir det genast mycket svårare att filtrera. Och även om du väl har kommit åt en maskin, om du nu har kommit förbi skyddet en gång, då är det svårare att filtrera på insidan, för du kan inte bara sluta tillåta en maskin att prata med en annan maskin på nätverket. Det är bara en liten poäng jag ville ta upp så. Jag vet inte riktigt om det är en fråga, men det var ingen riktig fråga. Provocera panelen lite så att många, och en annan sak också, att det här med att vi ska skydda oss, på din bild så har du då en maskin i mitten. Det blir väldigt enkelt att skydda sig om man har en maskin på nätverket. Problemet är också att vi vet inte riktigt vad vi ska skydda på företaget. Om du frågar en vanlig anställd, vad är det som företaget faktiskt försöker uppnå när det kommer till säkerhet? Så kanske de säger om vi ska skydda oss då mot virus och trojan och skadlig kod. Och så här. Men vilken information är det du faktiskt inte ska försöka få ut till allmänheten? Ja, men du använder någon lösenord, men är det bara det eller är det mer information som faktiskt ska skyddas? Kärnverksamheten av företaget. Och sen har du kanske också relationer till andra företag. Du jobbar tillsammans med andra företag. Då måste du ha kopplingar in på nätverket. Som de delar information, delar data, delar funktioner och så vidare. Och då helt plötsligt blir det så extremt komplext. Och det är extremt svårt att arbeta med. Men nu får du sluta. Tack, för nu hejdå. Finns det ingen plats för frågor annars. Det var ingen fråga där. Det var ingen fråga. Ja, eller hur? Frågetecken. Poängen tror jag är ändå att man... Har jag en fråga där borta eller? Vad det är för information man primärt vill få ut ifrån systemen? Ja, vad är det man letar? Som angriper system. Ja, det var det som var lite min poäng, att företagen idag inte riktigt vet vad det är för typ av information som faktiskt finns lagrat och vad som gäller som känslig information för företaget. Känslig information klassas oftast bara är användarnamn och lösenord eller möjligtvis kanske lite kontrakt och affärer. Men det är säkert mycket mer än så. Det är precis. Det är en viktig poäng här som görs. Och det är ju det faktum att man måste veta vad man har för tillgångar. Så att man vet vad det är man försöker skydda. Så att man gör skyddet adekvat och relevant för det man försöker åstadkomma. Att skaffa sig ett väldigt, väldigt bra skydd och bra kapacitet. För att låta bli att ens webbserver blir DDoSad. Om det är så att man inte har någon kritisk information eller funktion på den webbsajten. Det är att kasta pengarna i sjön, rent ut sagt. Får jag fylla där? Förlåt. Varsågod. Ska du eller jag först? Du först. Nej, det är väl väldigt svårt att veta vilken information de vill ha. Och precis som du sa, alltså var och en får väl försöka komma fram till vad är vi har som är värt att skydda. För många gånger så tror inte jag att de själva vet exakt vilken information de vill ha. Utan man tar sig in på nätverket på något sätt och sen letar man information. Och man försöker ju alltid attackera den svagaste länken i kedjan. Så att en nerlåst liksom klient, det är ingen idé att försöka hacka den. Och ofta finns det ingen information där överhuvudtaget. Utan man letar sig fram till databaser och chefers datorer. Och sen letar man, alltså vad finns det där? Finns det någonting av intresse som vi snor? Mm. Jag tror att man får också... Där har vi en fråga till. Ja, förlåt. Jag tror också att man får titta på vem är förövaren av attacken. Alltså vad är man ute efter? Och med risk för att upprepa mig också så är det är ofta så att det brister i informationssäkerhetsarbetet i organisationer och företag. Det vill säga man måste börja titta någonstans på, inventera. Vad har vi för någonting? Vad är det viktigaste för vårt bolag eller vår organisation? Hur ska vi skydda det här och på vilka sätt? Och inte prata så mycket teknik till en början, utan att prata om en indelning av och inventering av data samt rangordning av vad som är viktigast. En fråga till. Jo, hur är det med det här med plattformar och operativsystem? Ska jag känna mig säkrare om jag sitter på macOS eller Unix eller Linux? Liksom? Tack, vilken bra fråga, för den tänkte jag ställa.
Jag har så mycket kommentar om det. Så jag är glad, glad att du tog upp det. Eftersom jag då nu forskar om skadlig kod på alla plattformar som inte är Windows, så skulle jag säga nej. Jag höll nyligen en presentation i Dallas på Virus Bulletin om just skadlig kod på Linux. För många säger precis som det, att det finns inte skadlig kod på Linux eller Mac. Men du måste ju tänka bort, man får inte bara tänka på filinfekterade virus. Man pratar ofta om virus, men skadlig kod, precis som Jonathan sa, det är mycket mer än bara virus. Det kan vara en bakdörr skriven i ett skriptspråk som operativsystemet tillåter till exempel. Det kan vara en trojaniserad tjänst, mycket SSH, om du nu pratar Unix, Linux, SSH, FTP-demoner. Det kan ju faktiskt vara att de har trojaniserat den här tjänsten på där du laddar ner. Alltså på vi ska släppa in en fråga till. Vi får bli väldigt korta, för jag har väldigt ont om tid, inser jag. Japp. Jag vill bara lägga till det som Jonathan James sa. Och det är inte bara rangordning man måste göra, utan man måste göra prissättning. Därför att säkerhet, att etablera säkerhet kostar massa pengar. Och vi måste hitta värden som platsar i en budget. Annars blir det ingenting gjort. Men det måste också få kosta pengar, vill jag invända där. För det är väldigt många som inte är beredda att lägga de pengar som krävs. Mats? Många privatpersoner säger att jag har ingenting på min dator som är värdefullt, så jag behöver inte skydda så mycket. Hur ska man få privatpersoner att förstå att det finns någonting av värde där? Ja, inte minst att deras egen dator är ett vapen som kan användas mot andra. Det är ju en viktig insikt. Ja, hur ska man lära dem det? Ja, jag har faktiskt inget svar på det, utan det är ju faktiskt någonting som vi kämpar åt. Och där vill jag faktiskt inte bara lägga ansvaret på oss i branschen, utan allmänheten. Alltså, om allmänheten inte anser att det är ett problem att bli infekterad, då har vi ju ett jättestort problem som säkerhetsleverantör. Ska vi skjuta en sista fråga här? Jag har en fråga om varför har ni inte pratat någonting om honeypots? Jag kan svara på det. Det är mitt fel i så fall. Jag frågade inte om det. Men jag kan svara på det. Jag hade faktiskt förberett en liten del om just honeypots. Och då specifikt över Kojoni till exempel, som är en SSH-honeypot skriven i Python bland annat. Men vi har inte så mycket tid idag, så att för att bearbeta så mycket som möjligt så fick vi lämna ut det den här gången. Jag har ett förslag. På .se så arrangerar vi ju från tid till annan seminarier i olika ämnen, och säkerhet ligger ju mig varmt om hjärtat. Är det så att det är många av er som skulle vilja dyka djupare i ämnet, hör av er till mig så ordnar vi någonting tillsammans med de här talarna och flera därtill. Det vore kanske trevligt, vad säger ni? Jag tänkte inte stoppa er, förlåt, du har en fråga till. Ja, men hinner vi med en sista? Det är jag mellan er och lunchen. Jag håller med lite anför det som pratar. Vi måste mäta då helt enkelt säkerhet i form av pengar, för annars blir det ju ingenting då. Så vad finns de här best practices för säkerhet, och vad finns KPI:erna och return of investment? För det är ju inte en produkt, jag behöver 100 produkter för att kunna lösa det. Det här måste ju tas fram liksom, så att man kan få det som en kan presentera uppåt helt enkelt då, för annars blir det ingenting. Jag kan väl hålla med delvis, men jag tror inte att man kanske behöver 100 produkter. Jag tror att man behöver ha ett väldigt systematiskt arbete där 80% är ordning och reda, och sen så kan man ta hjälp av produkter och burkar och vad man nu kan behöva. Jag tror att man ska inte överdriva den nytta heller som den här typen av produkter kan göra, om du inte själv är medveten om vad du försöker skydda och har dina medarbetare med på att det är viktigt och ledningens engagemang. Då har man ganska stora problem ändå. Hinner jag flika in snabbt där bara? Jag förstår att det är en utmaning, och det handlar egentligen idag om att man har små budgetar och man måste spara pengar överallt. Och säkerhet traditionellt har ju varit som bara en försäkring. Alltså det är svårt att mäta ROI på säkerhet. Men ta patchning som ett väldigt enkelt exempel. Har man 4 patchfönster per år, eller har man ännu fler patchfönster per år, så är det ändå människor som testar de här patcharna. Och sen ska man ju ta ner systemen och fixa dem. Alltså om det finns, som ett exempel bara, om det finns säkerhetsprodukter som jobbar med virtuell patchning, alltså man jobbar med kända sårbarheter, och så kan man täppa till känd eller okänd skadlig kod för att utnyttja dem, så kanske man skulle kunna minska ner antalet patchfönster man har per år. Ett sånt exempel förra veckan hos en kund som gjorde ett sånt räkneexempel själv. Om de kunde minska ner patchtillfällena till 1 per år med virtuell patchning under tiden, hur många människor är involverade i varje patchtillfälle? Hur många timmar är systemen nere, och vad kostar det? Det var bara ett exempel för att försöka omvandla i pengar som den kunden hade gjort. Så man måste räkna om det till pengar, annars får man ju inte respons uppifrån.
Hörrni, jag är ledsen. Det är mitt fel att jag var lite generös mot talarna här och vi kom igång sent. Det var lite kort tid till frågor, men tillfället kommer som sagt att ges igen. Vad jag tycker det är mycket intressant är just det här som du säger nu. Det där är ju ett sätt att på samma sätt beter sig skadlig kod, det vill säga det duplicerar sig, sprider sig till många. Automatiska uppdateringar är också ett sätt. Och det ska man ju komma ihåg, att allting som går att brukas går ju också att missbrukas. Så en kniv kan man skiva bröd med och hugga i någons rygg. Precis samma sak med programvara och spridningsfunktioner. Nu tänkte jag tipsa er innan vi går på lunch att ni som var här och var intresserade av det här passet kanske också vill gå och lyssna på driftsäkerhet i molntjänster, där vi pratar om en del av de större händelser som har varit, Tieto-kraschen till exempel, och hur ska man resonera när man köper en molntjänst och hur ser man till att det är driftsäkert. Eller så kan man lyssna på Sveriges resa mot ett säkrare domänsystem, där vi pratar om DNSSEC och hur det har gått till i Sverige och resten av världen och var vi står just nu och vad vi har framför oss. Men till dess så önskar jag er en smaklig och god lunch. Hoppas ni hade ett bra seminarium här trots bristen på tid till frågor. Tack för er uppmärksamhet. Tack kära talare. Tack.